På Strömvallen i Gävle tog hemmalaget som inlett allsvenskan bra med en sjätte plats så här långt emot Örebro, ett lag som faktiskt varit en liten besvikelse och presterat bättre borta än på hemmaplan. Och första chansen kom också till Örebro. I fjärde minuten skjuter Ronny Porokara. Räddningen till hörna av Mattias Hugosson. Bra anfall av gästerna, men lika bra räddning av alltid stabile Hugosson i Gävlemålet. Men Hugosson fick släppa in ett lite enkelt mål senare. Frispark Örebro på högerkanten Samuel Vovoa. Som slår den här förbi alla spelare och in i bortre gaven fram till 1-0 till Örebro. Det här var Vovoas första allsvenska mål för året. Bra frispark, men visst borde någon klarat av att ta bort den här bollen hos hemmalaget. Och på stopptid av första halvlek fick Hugosson hämta ut bollen ur eget mål igen. Magnus Wikström med långbollen. Marcus Asfall nickskarvar sen vidare till Alejandro Bedoya. Så från sin högerkant hittar Ronny Porokara i mitten som bara kan stöta bollen i mål fram till 2-0 Örebro. Det här var ett riktigt skolexempel på hur ett uppspel kan leda till målchans. Gävle försvaret hade inte alls koll på Porokara mitt framför mål. Men visst var det snyggt gjort av Örebro. Med 4 minuter kvar kom reduceringen för Gävle. Hemmalaget får straff när Magnus Wikström gör en handpåläggning på Alexander Gernt. Och Gernt får själv chansen ifrån 11 meter. Stensäkert kan han göra sitt sjätte mål för säsongen som börjat så bra för Gernt. Han har fått ett riktigt genombrott, men straffmålet räckte inte på Strömvallen. För Gävle blev utan poäng när Örebro tog en fin bortaskalp via 3-1 mot Gävle. För när Gävle satsade framåt för en 2-2-kvittering passade gästerna på att sticka upp och punktera matchen. Tommy Virtanen fick fritt fram mot Mattias Hugosson och avslutet, som ni ser, iskallt, lyfter bollen över Gävlemålvakten. 3-1 till Örebro som tog en riktigt tung skalp mot Gävle inför 2462 personer på Strömvallen.